Okej, god morgon hörni. Idag är det tisdag 23 februari, klockan är 09:23. Jag har då sminkat mig, gjort mig klar och sådär. Och nu är jag då på väg mot skolan. Jag har haft sovmorgon idag. Jag ska behöva hinna göra en sak nu innan jag börjar skolan. Så att jag har inte hunnit sminka mig helt klart, jag har inte lagt mascara och sådär. Men jag kan göra det sen på rösten. Men vi har konsert idag också. Så idag är jag med stativ och allting, så att då ska jag filma mera. Men yes, så nu första timmen har jag psykologi. Och sen har jag mat. Och sen har vi genrep. Och sen har jag finska. Och sen så har vi konserten då. Så yes. Okej, så då, nu har jag ätit och haft psykologi. Nu om en kvart så ska vi ha genrep. Men jag håller på med en fördjupningsuppgift i psykologi nu. Och så har jag varit i rektorn med ett papper. Så, nu har vi haft genrep här. Och nu har vi... Ja, det är uppkörning. Ja, men nu ska vi ha finska här. Och sen så börjar konserten. Woo! Klockan 16:52 och vi slutade typ, eller det var typ klart lite för fyra. Men vi skulle städa undan allting och sådär. Så att ja, nu är klockan 5. Men ja, alltså, nej, det gick så skit. Nej, alltså det gick helt okej. Alltså det gick bra när jag sjöng ändå. Alltså, för jag sjöng en lugn låt. Eller jag syftar nu mest på den här Arcade. Eftersom att den är som så lugn, så man hör ifall det får fel med rösten. Men jag tappar ju texten där typ 88 gånger. Så det var ju hela jag failade på. Men alltså det var liksom sådär, när vi hade den där Ingen stoppar oss nu, så märkte jag att jag ser inte papprena någonting. För vi hade ju det där blinkande ljuset, och vi hade inte liksom tränat med det, utan vi har som, när vi har haft genrep så har vi haft liksom bara det vanliga ljuset. Så att jag såg ju ingenting. Och jag är typ, alltså jag måste också ha glasögon.
så att jag såg absolut ingenting. Så jag var okej, men glasögon kanske hjälper, men nej, det gjorde inte heller. Alltså, ja. Och sen så failade det, och så var jag typ så nervös, och så hittade jag inte sidan, och sen så fanns inte, just i min lås så fanns inte sidan där, alltså aj, det var kaos. Men jag har haft en ganska skit då, så jag bara okej, nu varför väntar jag mig? Ja, så det känns ju liksom skit på det sättet att det har ju som gått bättre, och man vill ju uppträda med sitt bästa, men naja. Wow, vittoj! Men jag har haft en ganska skit då, så jag bara. Men ja, det var nu det, nu är jag skittrött, men jag har typ inga läxor till imorgon, tror jag, nej. Men jag fick då i psykologi nu att göra en fördjupningsuppgift, eller den är ju varje kurs. Att man ska göra en som är, alltså det tar skit länge att göra det. Och sen ska det vara typ 5 sidor, och det måste vara ren fakta, och psykologi är ju redan svårt, så det är som allt. Jag vet inte, man måste ha massa saker med. Och det ska jag ha klart då till dagen efter sportlovet är slut. Okej, jag vet inte riktigt vad jag tollar här, men jag menar då att typ dagen efter Jona har farit i militären. För att det skulle vara lite konstigt om vi bara hade en vecka på oss. Men när det är veckan efter sportlovet, så ja, jag vet inte vad jag höll på med. Ja. Och liksom, Jonas ska ju komma hit nu, så det är därför jag spelar in massa, jag redigerar varje dag nu så att jag ska få vara med han. Men nej, nu ska jag göra skolarbete. Jag är inte det som att jag kommer hinna göra den här fördjupningsuppgiften nu med allt annat jag ska ha gjort. Alltså, det är bara pang och på smeten hela tiden. Nej, ja, alltså alla var så sjukt bra idag på konserterna, så jag är helt amazed. Ja, och det var riktigt, riktigt kul, så att very nice day. Se jag spänn nu, så ska jag typ hem och äta någonting, eller nå. Oj hörni, nu var det faktiskt så att jag fick ett paket, eller alltså det, mitt paket har kommit. Alltså hur kul som helst! Nu kan jag spela, oj kul! Nu kan jag i alla fall spela in den videon. Men alltså gud vad det är mycket snö nu. Alltså det är som, nu är det som så pass att det är farligt. Alltså när jag åker till skolan så finns det en väg från en backe, och det är liksom snö överallt. Det finns liksom inga träd, alltså det är åkrar. Men ja, så det är vitt överallt, så man ser inte var vägen går. Och det är som så himla tajt, det är typ en fil och så ska två bilar åka där. Man ser absolut ingenting, så man måste om typ åka 10 på den där vägen. Och sen alltså, oh my god, det här är så, nej, det är inte bra att köra. Så man måste köra riktigt, riktigt försiktigt. Så mitt paket från Shein har kommit nu. Alltså, what? Det skulle liksom komma mellan 5 mars till 20. Det är 23 februari idag. Alltså jag köpte för typ 13 dagar sedan då. Jag minns inte när det var, kanske 10 februari då. Nej men alltså hur nice som helst, för jag vill ju ha med vissa av de här sakerna till taco. Alltså shit nice. Så jag tänker att jag spelar in den videon idag ändå. Men nu kom jag på att jag skulle behöva ta några bilder till samarbetet som jag ska lägga ut. Alltså videon ska jag lägga ut idag nu. Och bilden ska vara ut på torsdag. Så jag tänker att nu har jag ju ändå sminkat mig. Men det börjar liksom bli mörkt. Jag måste typ ha försökt få morsan att komma. Men jag vet inte riktigt var exakt jag ska vara. Men ja, vi syns sen. Jag tror att jag kommer måste typ lägga den här på laddning eller något. Okej, så nu har vi varit och fotograferat. Ja, det här var vad jag hade på mig. Och det blev faktiskt riktigt bra. Vi får tillbaka dit till K-market som jag hämta paketet, för att det var en ganska nice väg där, och på baksidan fanns det en ännu bättre, så att jag ska visa er. Så där. Oj, det smär. Okej, så hörni, nu har jag då spelat in min Shein-haul, men den kommer ni få se först i min nästa video. Stay tuned for that, för att det var några väldigt bra saker, alltså. I'm so excited that I just can't hide it. Men alltså gud, det här är ganska skit, men alltså jag gillar mitt hår mer nu när det är skitigt. Så av någon anledning så får jag typ slingigt hår när det är skitigt, alltså vad händer? Och så blir det rakt. Men ja, men jag har också hur mycket torrshampoo som helst i det nu. Men ja, jag ska då duscha idag också.
så det ska nog bli skönt. Men det är så skönt att jag har fått gjort allt nu jag ville ha gjort på senaste. Eller liksom så här filmmässigt nu. Nu har jag filmat alla vloggar och videos och några extra som den här nu, den här halen. Och sen så fick jag mina bilder tagna. Så jättebra. Egentligen så alla i musiklinjen så for vidare till en kaveris, eller till en av deras lägenhet och chilla där, men alltså jag har så mycket tid så jag bara nej, alltså jag hinner tyvärr inte. Det ska jag vara jättemysigt, men alltså medan nu så ska jag redigera och sådär. Jag har hunnit äta också, så det gjorde jag innan och kollade lite sådana här älska älska inte med mamma. Men alltså det är så bra. Det är så bra. Om inte ni ännu har sett det, så ni måste verkligen se det. Eller om inte man gillar kärlek och shit och sånt där, så då rekommenderar jag väl inte. Men ja. Klockan är 20:21 nu också. Så jag hinner nog säkert redigera en video idag. Jag tror inte att jag har några läxor. Så det är jättenice också. Men jag börjar 8:15 imorgon, så jag får inte vara upp hur länge som helst. Jag är sådär, nu är klockan 23:30. Och jag ska måste gå i duschen och jag orkar inte. Men yes, nu har jag filmat mig själv och jag såg typ exakt likadan ut i den här, eller i den här vloggen, för jag hade på mig den här. Men yes, nu är den i alla fall klar. Men alltså jag var typ så trött så att jag höll på att somna flera gånger. Och ja, så redigerar jag också de här bilderna vi tog idag, eftersom att de ska ju upp på torsdag. Så därför är det ju bra att kunna planera nu liksom sådär hur jag vill ha bilderna. Alltså, men yes, nu är det ju som kaos här igen. Alltså, i den vloggen jag redigerade just så hade jag städat upp allting, men we're back at it again. Nej, men det, alltså, det blir alltid så här varje gång jag gör en haul. Ja, det fattar man ju. Alltså jag är som så excited så att jag måste ju bara ta allting sådär, och sen efter så är jag som slut och bara, nej, nu går jag och ligger. Men alltså, se på min outfit, alltså. Jag är avundsjuk på mig själv. Ja, men det här kommer jag så ha när jag var till Roka. Det här kommer vara min go-to outfit. So cute! Men just nu ska jag ta bort sminket och gå i duschen. Okej, så där, nu har jag lite undanställda. Alltså, jag har inte fått in allting, men ja. Men nu ska jag sy de här byxorna med den här extra knappen. Och hoppas det blir bra. Men nu ska jag gå och sova. Så jag hoppas ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Godnatt.